Hej och välkomna till Sledtracks TV. Idag är vi ute här i Saxnäs med hela Sledtracks-gänget och de går en lavinutbildning, Svela friåkning 1. Och jag har tagit med mig Martin för att hjälpa till. Hur tycker du att det har gått? Det har ju gått fantastiskt bra tycker jag. För de är så jäkla på och intresserade av att lära sig mer om laviner. Och det är klart, det handlar om deras egen säkerhet, så varför skulle de inte vilja lära sig om det? Och så lär de sig hitta bättre snö, en bonus. Men har de lärt sig någonting, det tycker jag att de får följa med och se i episoden. Precis. Häng med och kolla vad vi har gjort de här 2 dagarna. Slå om era transceiverar till sök eller stäng av dem. Stäng av dem helst om ni inte vet vad ni håller på med. Stänger av radio. Telefon avstäng. Jag börjar söka. Rickard, larma. Vi är på Middagskullen. En saknad i lavin. Jag söker. Nu håller han ganska högt tempo. Han håller transceivern vid örat. Och så har han bedömt då lavinen här att den är så nu springer han lite zigzag för att täcka in. För att vara säker på att han täcker in hela ytan. Vi tänker de här 50 metrarna. Och så rör han sig in då i lavinkäglan. Där fick han en signal. Då stannar han, ropar signal. Tar ner transceivern. Och börjar följa då pilen och siffrorna som står där. Och får dem att minska. Under de här dagarna som vi på Sledtracks går en lavinutbildning så har vi även med oss en lavinspecialist. Och det finns inte många av dem i Sverige. Och Tyler Curtis som sitter här, han är dessutom en av få som dessutom är en friåkare på snöskoter. Tyler, du kan väl berätta lite mer, du har ett ganska spännande projekt att jobba med just nu. Ja, absolut. Ett speciellt projekt. Vi ska utveckla en lavinkurs specifikt till skoteråkare. Det är genom Svelav, så det är Sveriges lavinutbildning. Och det går framåt. Det är många av oss som är involverade att dra fram en grej, så vi hoppas att vi kan få igång lite fart här med lavinkurs på skoter. Det låter jättespännande. Och när är det tänkt att den här utbildningen kommer att vara färdig ungefär? Ja, men vi håller på den här vintern med den kurs 9 just nu. Att notera lite grann vi kan förbättra. Och sen också hur vi ska ta typ den grundkurs som är ju oftast för typ skidåkare. Och ta den till skotervärlden. Vi på skotern vi använder lite annorlunda språk. Vi använder mycket mer terräng under den dagen. Så vi forskar nu att dra ihop någonting riktigt bra. Du åker både upp för och ut för, inte bara nerförs. Ja, exakt. Det är mestadels att vi använder så otroligt mycket terräng på bara en dag. Det är inte bara en slutning eller en tur upp på fjällen och en ner, men vi kan ju använda flera åkningsområden under en dag. Så det är lite spännande, lite annorlunda. Ja. Skickar ut sonden, sätter ihop den, sätter ihop spaden så att ni är redo. Man tänker så här, hur svårt kan det vara liksom. Men jag såg flera av er hade ju jäkligt fin teknik. Så man hittar en downslope, kastar ut den. Och sen samtidigt som man drar så skakar man. 4 laviner som har gått här. Nu har vi tränat på lavinräddning här och vi har lokaliserat en kropp. Den ligger på ungefär 1,1 meters djup. Så nu börjar vi sonda, se om vi hittar kroppen. Nu har vi grävt fram personen här som vi kände med sonden. Och det var riktigt jobbigt, speciellt när snön är så här hård och man får ju ha lite tempo.
för att hinna fram i tid helt enkelt. Hur var upplevelsen då? Hur kändes det? Det kändes bra. Det var bra att få prova hela vägen, både köra fram med och söka och så prova ner och se om man lyckas hitta någonting. Så lägger en strategi för att få ut det. Ja. Det eneste som jeg synes var ekkelt var liksom at når du først hittet den, så altså, i og med at det ikke er et levende menneske, så føler du liksom ikke på det stresset med att liksom få det fin luftväg av det biten. Men de sa att det var ju lite lätt hänt att man blev lurad. Då började vi gräva åt andra hållet, vilket vi trodde var huvudet. Och så var det mot benen. Och då i en riktig situation, förstå stresspåslaget då också. Men då har du ju också kanske lite adrenalin som hjälper dig. Ja, absolut. Att du orkar lite mer än vad du kanske gör just nu. Ja. Grymt jobbat. Men Tyler, som sagt, du kommer ju från Kanada och där vet ju vi av erfarenhet, vi har ju varit och kört en del skoter med Sledtrax i Kanada också. De känns ju väldigt medvetna om lavinrisker, de har bra utrustning, de pratar med varandra, kör lite briefing på morgonen. Men varför är det så aktuellt i Sverige just nu? Vad är det vi ser här vi kan göra? Jag tror tills nu det är väl inte så mycket fokus på den biten av att köra skoter i fjällmiljön. Och det blir att det är en utveckling med alla snöskoter nu. De är byggda för att köra rakt upp i den farliga miljön. Han är en annan terräng än för kanske 15-20 år sedan. Ja, absolut. Förut vi passade en hel dag och kämpade på att ta oss upp till lavinterrängen, men nu typ a blink of the eye och vi är i lavinterrängen. Och många folk inte förstår riktigt den miljö eller den risk att vi tar på oss att köra in lavinterrängen. Och i min värld eller min hjärn, det ingår att om vi ska köra skoter i snön, i fjällmiljön, det är typ en måste. Vi måste bli medvetna om risk för typ laviner och göra någonting åt det. Och den bästa sättet är att ta en kurs och lära oss om hur vi ska hantera lavinterrängen. Exakt, och det var väl det vi pratade om också, att man ska inte se en lavinutbildning som att man ska vara rädd för att köra i lavinterräng, utan det är snarare tvärtom, att man ska våga vara där och ha koll på vad som kan hända och att man kommer hem säkert på kvällen men ändå kan ha en riktigt bra dag ute i snön. Ja, absolut. En lavinkurs är inte för att skrämma folk bort från den miljön, men det är en otroligt lärorik miljö att vara i lavinterrängen. Så om vi kan lära vilken typ av risk finns i den miljön, hur vi kan hantera den, men troligtvis vi kommer ha en bättre dag, vi kommer hem säkert och troligtvis vi kommer hitta den bästa snön för en hyfsat rolig dag ut på skoter i fjällen. Ja men verkligen, och det är precis som i arbetslivet för de allra flesta där ute, att man har ju ändå en riskanalys man gör inom jobb, man har olika risker där och precis samma sätt är det inom det här. Man vill ju ha en säker dag och en rolig dag och komma hem hel och nöjd och belåten helt enkelt. Det är absolut, det är lite grann som om du ska passa tid, bo i eller semester i fjällmiljön. Du måste bli medveten om lavinfaran eller risk för laviner. Och det är typ bara punktslut. Det är en del av skoteråkning nu för tiden. Och jag tror att det är dags att alla i Sverige måste ta en steg framåt och lära sig lite grann. Ja men verkligen, jag tycker det är superbra. På tiden att det kommer. Absolut. Den här kursen som vi har varit på nu med Sledtrax, den har varit sjukt intressant och väldigt lärorik. Och jag kan lova dig, jag talar för resten av gänget. Alla är jättenöjda och tycker det är fruktansvärt intressant att lära sig om terräng och vilka möjligheter och risker det finns där ute på fjället. Men Tyler, är det någonting du känner att du skulle vilja skicka med ut till Skoter-Sverige och Skoter-Norge? Ja, men först och främst, jag tror att alla är ju redan duktiga. De är väldigt kundiga och medvetna om terrängen och snöförhållanden etc. Men jag tror vi behöver bara bli bättre att dela info till varandra. Och sen att vi kan ju börja använda det samma språk. Så vi kan diskutera genom flera grupper så vi kan anpassas bättre till den faran som finns ute i fjällen. Ja men absolut. Nej men det är ju ett sätt att värna om varandra. Man vill ju varandra väl.
jag tycker det här är ett jättebra steg och något som verkligen alla borde ta till sig. Ja, absolut. Det är bara en små del av den stora helhet av skoteråkning är ju lavingrejer. Ja. Sen kan jag även tala för Sledtrax-gänget att vi är otroligt tacksamma att du hade möjlighet att vara med under den här utbildningen. Det var jättelärorikt och vi har fått lära oss massor från dig också som har delgett information om hur saker och ting fungerar. Ja, men jag är supertacksam att jag kan vara med för att varje gång jag är ute med en sån här gäng, jag lär mig otroligt mycket också och känner mig mer trygg och genom den hela branschen. Så det är jag jättetacksam också. Ja, jättetack.